Eh, 42-40. elevgrupper har tidigare haft ungefär samma provresultat, det vill säga samma medelpoäng och standardavvikelse. Den ena gruppen fick sedan arbeta helt på egen hand med ett avsnitt och den andra gruppen fick arbeta i små grupper med lärarstöd. Vid en uppvärdering gjorde samma prov i grupperna. Resultaten från några slumpvis eh, valda elever visas i tabellen. Vi skulle beräkna medelvärde och standardavvikelse i de två grupperna. Ja, ska vi titta? Eh, grupp A oh, 32 37 22 24 30 36 37 23 27 Sen tittar jag en gång till

Ska jag göra en gång, titta en gång till så att vara säker 33, 38, 48, 40, 33, 43, 34, 46, 47. Okay. Eh, Sätt igen då så att ni ser om det är frekvens, här är ett. Det är det redan, så går vi tillbaka. Så har vi två variabler. För grupp A så har vi 29,7 eller det är 30 poäng, är deras ungefär. Standardavvikelse är 6. Den andra grupp B så har vi, en har vi 40 som är medelvärde och standardavvikelse 6, så det betyder att de, de är nära tätt av varandra men deras medelvärde är eh, 40, 10 poäng högre än grupp A. Så Det här visar de som gör eh, sådana observationer att grupp B, grupp B då? fick arbeta i små grupper med lärarstöd, eh, lyckades bättre än grupp A som grupp A arbetade helt på egen hand. Det här är baserat på riktig forskning egentligen. Det finns eh, många forskning som visar att eh, vill man arbeta anvä själv så lyckas man inte lika bra när en de som arbetar i små grupper med lärarstöd är den som många inte förstår. Många elever förstår att ja, ah, det klarar jag allting det här utmärkt själv. Men tänk om inte Klara bara, tänk bara om jag blir bättre. Det är den som lärarna försöker kanske för eleverna att förklara att ja, då kommer kanske jag klara men kanske om du, om du frågar om lärares hjälp så kanske du inte bara klarar, du kommer att förbättra dig. Så tänk på det nästa gång.